de patriotiska. Vi ska kalla upp en fantastisk grundspelare som har spelat med alla möjliga, men mest kanske med Rita Tjärnkin i samarbete med Rita Busk. Jag vet, vi börjar lira här så ropar jag hans namn så kommer han upp och spela med oss. Thank you.
the wind is blowing. Thank you.